Ja, tjena. Det går inte att rapportera kort i matchen. Ja. Nej. Den finns inte ens kvar på min tabbe. Eller på min... På mitt schema. Ja. Alltså den kom ju upp. Nu är det skål! Nu är det boys!
Mycket bra, Gran! Håll igång, håll igång! Testa! Mycket bra, Gud! Bra, Hylta! Bra, Robin! Ja, en i åt där! Bra, Hylta! Bra, tack!
Vänta! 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 Vän
Thank you.
Det är inte så.
Fagge! Yeah.
Fortsätt! Ja,
Thank you.
upp nästa igen, nästa igen. Nästa igen. Som dig här så. Skjut, skjut. Thank you.
Hej! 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 H
gubbar, hitta varsin! Bra, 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 bra
No, I can't. Det är
Hjälp varandra. Små enkla grejer.
Thank you.
Kom igjen! Got it.
har man upp och rör på, jag tänker inte stoppa in den där bort. Jag såg det inte. Hela vägen! Simon!
Bäckgren. Robin, kolla långt. Gå! Hej, Grön! Kör! Hej, Grön!
Jobbet! Bra, Krimi! Håll utanför, håll utanför! Robin, bra snack!
Mycket bra, mycket bra. Mycket bra. Mycket bra.